han på där ordentligt. Ja. Jaha. Fan vad surt. Jag har ingen idé med den här kameran för att den... Det var min pappa. Aldrig i livet. En fråga flyger fram. Ja, precis. Och titta, 757. Där är med vad heter nu. Ja. Nu slås de åka upp titta. Det var salven då. Nu tänder jag lite. Hallå, fett in på alla amerikaner kommer vi alltså. Oh my god. Yeah. Oh my god. In Sweden really? Oh my god. Vi såg det utom tryck. Det ser ut framför 77. Jag syns varm man är stor. Det är värre. Alltså nu, applåder. Shit, kolla hans ving. Tänk, alltså vilken ära att vara den med flygledaren som kom ner. Ja, faktiskt. Klart. Gör kvalande. Vi står vid banänden på 19, eller 0-1 left. Vem? Kommer ända hit, va? Nej, Enes. Alltså, vi ska inte träffa Enes. Alltså, ser ni 380 nu? Ser ni den? Ja, det är ju jävla stora. Alltså. Fota, fota, fota. Och filma. Shit. Vi måste bara fota lite nu när... Fota. Allt. Jag borde egentligen på alla sådana jävla frågor. Jäklar, kolla hans motor är. Ja, du lyckas ju in i motorn. Alltså, det är
fast större än flygplatsen. Ja. Vingarna blir hamna på banan. Ja. Kolla 737 eller vad det är framför. Jag ser inte riktigt bra, men... Det är 757 och 757. Ja, 757 står ju där för skadar. Men tänk på att planet framför 727 är 757. Tack så nu tar vi vår Cessna. Alltså jag skulle vilja ha en face-to-face bild med en där och en Cessna 152. Fan vad den är seg! Har du hängt ut svenska flaggan? Ja. Ja, det är det. Det är en flagga av honom. Ja. Ja. Det gjorde kapten. Han har ju dubbla nummer fjol. Vad fan, var inte det där Qatar? Ja, det är bara det. Jämför på bussarna och delar bort. Yeah.
ser det bamsigt ut. Ja, han måste ju svänga in.